Ja, hallå? Nej men, herregud, vad är det som har hänt? Jag vet inte, det sa bara klick och så låg hon där. Det var utomjordingar. De dödar oss och de tar våra saker. De är klädda i ljusblåa lakan och de har svarta tentakler och igensydda ögon. Åh fy och skam! Utomjordingar. Men du, hade du några fiender då? Ja, det är ju våra grannar, den ungen som heter Dippo. Ja, grannar. Ja, men då tar jag på lite på en gång. Nej, du vet, det är så jävla jobbigt på Halo. Då kan man liksom med lia motståndare, alltså trycka på en knapp och så slår man till dem. Det kan man inte på det här. Fönstret var ju faktiskt öppet, som den där kvinnan var mördaren. Jag tror jag vet.
Oj, hejsan. Hör du, jag måste bara fråga dig så. Känner du till någonting om det här med herrfrågetfri? Någonting? Ja, jag tyckte jag hörde att det var de här utomjordingarna som var i farten igen. Jag har hört att de ska ha röda ansikten och jättemånga horn. Jag har alltid sett det ska vara så läskigt. Tycker du också att det låter läskigt?